Det ryktas som att det blir en sambo-buss. Ja, jag hör det. Ja. Alla ska med förutom min sambo. Alla ska med förutom min sambo. Nej, jag vill inte. Jag måste kunna fokusera på matchen. Ja, det är bra. Kommer din sambo på den? Inga exer. Ja, jag tar med min stol. Sambobussen på söndag kommer era respektive med. Självklart.